Ja, Fredan, kom igen nu! Första landning 50 meter är Ellen Lindefelt Borlänge som vänder på 31.93 före Elin Svärd Falun 31.99. Det hände vändningen på lång tid. Ja, det är Ni ser vad det är lite grann. Och hänger det på linan så ska vi få iväg det sista hit. Då får ni, vi måste avvakta några sekunder. Det var en liten extra tryckning här. Alldeles snart ska vi köra iväg hitet. Ja, Ludvig, kom igen nu! Han är väl på bana ett, va? Bra. Jag är glad att du inte simmar den. Jag har Sofia Sandin på bana 3, Råka Stuna, bana 4, Ova Barrosä, Gävle, bana 5, Lundlag och Sala Simsas. Då kallar jag också fram till nästa gren som är gren 20 och 50 meter.